Kan vi bara take a moment att jag typ har 4 naglar kvar utav 10? Sorry for that. Hej allihopa, jag hoppas... Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. I dagens video tänkte jag göra en get ready with me. Då jag känner att det var väldigt länge sedan jag satt ner och pratade med er. Berätta lite vad som händer i mitt liv och så vidare. Så det tänkte jag göra idag. Samtidigt som jag sminkar mig då. Så ni får jättegärna om ni vill sminka er med mig. Om ni ska sminka er nu när ni kollar på detta eller så. Så kan vi bara hänga lite och sådär. Sen vill jag bara snabbt säga också att för er som är inne på ASMR och gillar ASMR. Så har jag startat en ASMR-kanal som heter ASMR Sanna. Jag skriver i bilden här nu också vad den heter, så ni får jättegärna gå in där. Jag har även länkat ner i beskrivningen en länk direkt till min kanal, ASMR-kanal, där jag gör mina videos på engelska. Men det vill jag bara snabbt säga, jag kommer förmodligen inte heller att visa alla produkter i den här videon, så är det någonting ni undrar vad jag använder eller så, så får ni jättegärna bara kommentera och fråga där nere, så kommer jag svara på det. Men utan att köta med så tycker jag vi sätter igång. Vi börjar med primer och jag kommer använda Sephora's Beauty Amplifying Primer, någonting. Då det var ett tag sedan jag använde den här, jag minns inte riktigt vad jag tyckte om den. Den smooths out the skin i alla fall. Alltså jämnar ut hyn och får den att bli väldigt smooth. I alla fall, det är vad jag minns av den. Sen kommer jag använda NYX Total Control Drop Foundation. Det var ett tag sedan jag använde den här också. Så jag tänkte vi slänger på den här. Men som ni redan har sett i titeln så kommer jag prata lite om viktnedgång i ett av ämnena. Och jag vill snabbt säga, är du en person som blir väldigt triggad utav att höra sånt, så ber jag dig lämna videon om det är så att det triggar dig helt enkelt. Så jag ville bara snabbt ha sagt det, för det står nog i titeln om min viktnedgång eller sådär. Jag har då börjat med Viktväktarna, som jag tycker har fungerat väldigt bra. Alltså jag har varit en riktig bantare, eller man ska säga, jag har provat det mesta. Jag har provat liksom bara räkna kalorier, kolhydrater och allt det där, och även LCHF och allt möjligt. Och jag har gått på Viktväktarna 2 gånger förut. Första gången var när min bror precis hade dött, eller så här, jag hade precis börjat Viktväktarna och sen dog han. Och så gick det bara utför, jag orkade verkligen inte med det där då. Så gick det utför och sen så började jag och Angelica, min flickvän, igen förra våren. Och det gick bra, gjorde det. Men det, jag tappade motivationen och slutade liksom. Så att jag vill ge det ett försök igen. Då jag tyckte att det var en väldigt bra metod som... Ja, man gav resultat och man fick fortfarande äta liksom mycket grejer och sådär, men du räknade då points istället, gör man med Viktväktarna. Och anledningen att jag börjar med Viktväktarna, för att jag är väldigt noga med att man ska älska sig själv precis som man ser ut och är och allt sånt. Så anledningen att jag börjar är för att jag känner att min hälsa inte mår bra av att vara så här överviktig som jag är. Och jag måste göra någonting åt det liksom. Så det är därför jag börjar. Och inte för att jag liksom känner en press för liksom samhällets normer eller sådär. Alltså det är klart att jag också känner av den pressen som säkert många utav er känner till. Liksom normens kropp för en kvinna ska vara så och så och allt sånt där. Det är klart att jag också känner av det. Men är det någon av er som har erfarenheter av Viktväktarna, så får ni jättegärna kommentera och skriva vad ni själva tycker om Viktväktarna och hur det har funkat för er i så fall. Och sådär. Det hade varit väldigt kul att veta om det är någon mer som har provat eller håller på eller sådär. Men hittills har jag gått i typ
Jag började i tisdags och för mig idag är det måndag, så jag har snart gått en vecka. Den här videon kommer ju upp på en torsdag för er, så då har jag ju gått lite drygt en vecka. Och det går faktiskt bra. Jag har börjat äta väldigt mycket mer regelbundet, alltså typ käka frukost, lunch, middag. Det gjorde jag verkligen inte innan. Jag kunde käka typ, ja men jag drack ofta en ProPod på morgonen till mina mediciner. För annars så mår jag ganska illa om jag inte gör det. Eller äter någonting till medicinerna. Så det brukade jag göra. Sen kunde jag typ bara äta middag eller någonting på en dag. Och det var allt liksom. Och sen kunde jag trycka i mig massa godis och sötsaker. För det är just det som är mitt problem i alla fall. Att jag har ett sånt enormt sockerberoende som är utan dess like liksom. Så att det har gått väldigt bra med maten. Och jag har problem med hetsätning också. Och jag, de första typ 2-3 dagarna någonting, så hetsåt jag en gång om dagen. Inte jättemycket faktiskt, men ändå hetsåt liksom. Jag har även tagit kontakt med en ätstörningsenhet som finns här i Kungälv som jag bor i. För att höra om man kan få hjälp för just hetsätning. Och det kan man. Men då får man gå typ ett program så här. Då har de dietister, sjukgymnaster och allt. Läkare och allting. Och så går man i typ, ja men vad var det hon sa? 3 månader ungefär. Och så gick man några gånger i veckan. Och så var, alltså det var verkligen en så här heltidsgrej att göra. Och jag känner att jag inte har tid med det just nu. Just nu håller jag ju fortfarande på med min terapi. Men liksom efter terapin i så fall, för jag kommer snart sluta, vi kommer in på det snart. Men jag kände liksom att nej, men jag har tyvärr inte tid med det just nu. Men skulle inte Viktväktarna funka igen? För nu har jag gjort en deal med min mamma typ om att jag ska gå i 1 år. Så betalar hon det för mig. För hon håller på att sluta röka, så hon slutar röka och jag går i Viktväktarna i 1 år. Och så, ja, vi har gjort en sån deal bara. Jag tappar helt bort mig vad jag sa precis, men det håller jag på med just nu i alla fall. Så jag är väldigt taggad liksom på att börja och köra igång och vara mer hälsosam, få mer pengar över också. För att jag lägger mycket pengar på liksom skitmat och godis och såna grejer. Så jag är faktiskt väldigt taggad. Det känns kul. Och Angelica gör det med mig. Men hon har, jag har så att jag får gå på möten en gång i veckan. Och väga mig på en våg där. Framför en som jobbar där då. Som skriver upp i en bok och så här. Och så är det möte efter som jag på grund av min ångest inte sitter kvar på. Men jag går dit och väger mig i alla fall. Så hon har bara mobilversionen, så att man har ju även en app som man lägger in allt man äter och så. Och så hon har bara själva appen då. Så hon väger sig hemma en gång i veckan. Så hon kör det med mig. Och det känns också skönt så här att göra det ihop med någon, för att det är mycket lättare att peppa varandra, och speciellt när jag liksom spenderar så mycket tid med henne och hemma hos henne och så blir det ju att typ, om man ska vi äta middag, så är det ju lättare om båda går på Viktväktarna till exempel, så att vi peppar varandra till att äta något bättre alternativ och sådär. Så att, det känns skitbra verkligen. Och så nu går jag in med den här paletten som jag älskar från Revolution, deras SofX Highlighter palett. Och ta den här guldiga färgen tror jag. Mest i alla fall. Och så sveper på lite highlighter. Eller ja, lite, ja. Går alltid overboard. Så kan det gå. Och det jag sa tidigare med att jag snart kommer sluta i terapi. Det stämmer, för att jag... man ska gå i 2 år. Rekommenderar dem att man gör.
Vissa går ju kanske lite längre, vissa går lite kortare och sådär, men ungefär 2 år. Och det har jag gjort i oktober. Sista oktober är min sista grupptillfälle och sen kommer jag gå typ 2 gånger till eller någonting hos min privata psykolog, eller vad man ska säga, min ensamterapeut liksom. För jag går ju en dag i veckan, ni som har följt mig länge vet det här, men jag går en dag i veckan i grupp och en dag i veckan går jag själv då till en av mina psykologer och har ensam möte, eller vad man ska säga, egen samtal typ. Så ligger det till. Jag är ju snart färdig med DBT, vilket känns sjukt då det är en sån stor, liksom omfattande utbildning, håller jag på att säga, men terapi, vilket känns så sjukt att jag redan typ är klar med det. Oj, jävlar. Nej, men så det känns så sjukt att jag snart är färdig med den och att jag kommer inte kunna lära mig så mycket mer. Jag vill typ gå där resten av livet, för jag, alltså det har verkligen gjort sån stor skillnad för mig i mitt privatliv. Att jag har gått i den terapin just för min borderline. Alltså det har verkligen varit en life changer for me. Så att jag är så otroligt tacksam att jag fick chansen att gå i den här slags terapin och lära mig så mycket saker om mig själv och lära mig hantera mig själv och acceptera och älska mig själv. Hantera alla mina känslor som jag har, och alltså det har varit så betydelsefullt för mig verkligen. Så jag är superglad att jag har fått den chansen. Verkligen. Undrar vad jag ska göra för look. Jag tänkte i alla fall använda den här paletten ifrån Morphe, deras Jaclyn Hill palett, för den har så mycket fina färger. Undrar om jag ska göra någonting färgglatt typ med det här, eller om jag ska göra någonting basic med de här. Jag vet inte. Svårt. Tyvärr folket, så blir det en ganska neutral idag, för att jag ska typ inte göra någonting idag. Jag ska hem till Angelica sen. Så jag kände inte att jag orkar lägga ner den tiden och göra något jättefärgglatt och roligt idag. Så att det får bli något ganska simpelt. Men jag tänker, eftersom det här ändå är en get ready with me, så är det väl roligare att jag sparar typ någon roligare look till en sminkvideo. För det var väldigt länge sedan jag gjorde en sminkvideo nu, tycker jag. Men vad vill ni helst se på min kanal? Jag vet att jag frågar det i många videos, men det är ju verkligen så att jag gör såklart videos som jag kan stå för och känner att, ja men, jag känner mig nöjd med och sådär, och sånt som jag vill göra. Men såklart så påverkas jag ju av vad ni säger, och säger alla bara bloggar, eller alla säger sminkvideos, eller prata mer deep talk eller vad som helst, så kan jag ju absolut göra det, för att jag tycker om att göra alla olika slags videos. Så säger ni bara vad ni vill, så kommer jag kunna leverera det ni vill ha också. Så ni får jättegärna säga vad ni vill se framöver. Men det var ju typ det om min viktnedgång och varför jag snart slutar i terapin och sådär. Det var något mer jag ville ha sagt. Jo, just det. Det var om att jag ska börja plugga. Så var det. Jag känner att jag är fett nervös. Nej, men jag ska börja plugga till undersköterska för att börja där. Och jag börjar någon gång i november, så när min terapi är färdig och så. Så jag blir helt liksom färdig med den och känner att det är ett avslutat kapitel liksom. Då börjar jag plugga på distans. I början, de första kurserna i alla fall, kommer jag plugga på distans, alltså på datorn liksom. Och sen så kommer jag börja i skolan på Komvux här i Kungälv. Och jag är väldigt nervös faktiskt, men det känns ändå bra någonstans att komma igång och typ, ja men, se till, börja göra någonting, känna att
när typ alla frågar, vad jobbar du med eller vad pluggar du med? Så bara, sjukskriven. Alltså det är inte så roligt och det är, man behöver typ någonting, även om jag kommer börja plugga på 25% i början, så känner jag att det är bättre än att vara helt sjukskriven. För att jag gör någonting som känns betydelsefullt på något sätt. Svårt att sätta på fransa samtidigt som man pratar. Nej, men att jag gör något viktigt varje dag typ. Alltså mer än att typ tumma diskmaskinen. Det känns ändå bra. Det ska bli kul faktiskt. Och så är det ju roligare att plugga när det är någonting som man blir något efter och typ har nytta av på ett annat sätt än som gymnasiet. Man pluggade matte bara för att man hade en mattekurs man var tvungen att klara. Det tyckte jag var så jävla tråkigt i skolan. Alltså så mycket ämnen som jag kände, det här kommer jag inte ha nytta av sen. Så svin tråkigt. Vad håller ni på med för någonting? Är ni jobbar ni? Pluggar ni? Eller det var svårt att prata när jag tog på läppstift. Men jobbar ni? Pluggar ni? Eller vad håller ni på med? Det hade varit kul att veta. Alltså lära känna er bättre också. Jag vill liksom att det här ska vara en gemensam kanal. Där vi liksom snackar med varandra. Lär känna varandra. Och sådär. Det hade varit väldigt kul att veta mer om er. Jag vet ju att ni får se en del av mig, men jag är ju väldigt nyfiken på er också. Så kommentera jättegärna där nere också vad ni sysslar med eller sådär. Eller vad ni har för drömmar och mål i framtiden och så. Så där var sminkningen klar. Det blev en väldigt classic Sanna sminkning med fulltäckande bas, mycket highlighter. Typ såhär röd, brun, guldiga ögon. Jag har guld på locket, fransar, nudläpp. Allt som det ska vara. Men så, det var faktiskt allt jag hade att komma med för idag. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den här Get Ready With Me. Och att ni fick komma närmare mig i livet lite. Hur det fungerar för mig just nu och sådär. Så om du tyckte om den här videon får du jättegärna ge den en stor tumme upp. Så jag vet det. Och även prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon. Så skulle jag bli superglad verkligen. Men tills nästa gång får just du ha det superbra. Puss och kram.